Lindberg från Karlskoga. Vi har kommit sin Wheaton Terrier Ebba. 15, 16, 17 och 18 år kör vi redan. In på banan får nu Anna-Karin Risberg med Wheaton Terrier Ebba. Vi kan även ta med den av startande nummer 26. Är Stryken startnummer 27 kan han hålla sig beredd. Nästa startnummer 25, Inger Helgren, kan även hålla sig beredd. Det blev tiden 49.19 och 5 fel. Det blev till 5,58,9. Och nu är vi klara med den här klassen. Det var 10 fel och tiden 37,57. Vi tar in midsommarhelgens sista startande, Anna-Karin Risberg från Gävle BK med sin Wheaton Terrier Ebba. Kom igen Ebba! Kom igen nu! Nej! Kom igen! Ja Ebba! Öka! Och det var 5 fel och tiden 40,40. Och vi ska alldeles strax berätta prisutdelning för klass 1.